Sveriges östligaste stad, smugglarnas stad, gränsstaden mot Torneå, Finland på andra sidan, Aspstrand, myggornas stad, eller som vi ofta brukar kalla den på svenska, Haparanda, här där Torneälven mynnar ut i Bottenviken. Och det är vackert, men de är överallt. Hjälp! God morgon och välkomna till Haparanda. Här sitter jag på Pusshållplatsen framför Haparanda stadshotell. En plats där en känd kommunistisk ledare en gång var bosatt. Detta var 1917 när hotellet var blott 17 år gammalt. I år fyllde hotellet förvisso 125 år. Så det var ett tag sedan. Visste du att gränsen mellan Sverige och Ryssland var en plats otroligt rik på intrig? I Haparanda och Torneå, där öst mötte väst, flödade varor, men också rykten, spioneri och smuggelgods. Under första världskriget ryktades det att var femte person i Haparanda var spion eller agent för antingen den ena eller den andra sidan. Eller kanske den tredje. Där, i stormens öga, låg stadshotellet. Där världspolitik bokstavligen vandrade genom lobbyn. År 1917 passerade en man på sin resa mot Ryssland där han snart skulle förändra historien för alltid. Vladimir Lenin. En tyst gräns, ett steg mot revolution. Så kanske Lenin en gång i tiden läste Selma Lagerlöf med sina kompanjoner. Och just därför har hotellets restaurang ett väldigt passande namn. Café Gulaschbaronen, KGB. Och under detta första världskriget var det många som kom och gick via den nordliga gränsen. Över 65 000 skadade och sårade soldater uppges ha använt sig av Haparanda som passage. År 1919 så invigdes det här monumentet till minne av alla de tyskar och österrikare och även turkar som hjälpte till under första världskriget här uppe i Haparanda. Och under första världskriget så lades även järnvägen upp hit 1915 och det tar oss till vårt nästa resmål. Nämligen hit till Haparandas järnvägsstation. Haparanda station blev klart år 1917. Och via den passerade över 72 000 flyktingbarn gränsstaden under andra världskriget efter att Sovjetunionen invaderat Finland. Jag är nog ändå lite biased att jag tycker det här är en av de vackraste järnvägsstationerna i Sverige. Kanske för att min mormors far var med och byggde den. Den stod klar 1917 och sen byggdes den på lite extra. Det är en historia som min mormor berättade. Att hon var med och langade upp tegelstenen och så till min far då, under den här tiden. Det är lite spännande. Under andra världskriget så hjälpte även min mormor till med att ta hand om finska barn när de korsade gränsen. Och då kom de in här via järnvägen till Haparanda. Från hela delar av norra Finland. Ja. En spännande plats med en spännande historia. Och bara en kort biltur norr om Haparanda kan man hitta Kukkolaforsen. En fors med en rik historia med anor ända från medeltiden. Här i forsen fångas siken med hov när den mellan den sista veckan av juli och den 10 augusti simmar uppströms från havet för att leka i de grunda älvarna. Här uppe finns även en massa gamla torp och byggnader som definitivt är värda att utforska. Jag rekommenderar starkt att även resa hit om ni är i närheten av Haparanda. Då var de tidiga Haparanda kommit mot sitt slut tyvärr. Alltså det är en spännande stad. En ganska spöklik egentligen och
gå igenom. Trots att man ser att folk bor där och har sina fönster öppna nu när det är så varmt ute. Och det är ett par som spatserar omkring nu på kvällskvisten. Mitt på dagen däremot är det låg trafik och inte alls mycket folk. Men det är ändå en spännande stad att utforska. Och just det att den gränsar till Tornio är också lite annorlunda. Ja, men det är trevligt här uppe och det är ljust länge. I alla fall under sommarhalvåret. Under vintern tvärtom. Men det finns många gamla fina byggnader här också. Så visst, det är alltid kul liksom, går du runt på gatorna. Ser du några cementblock och sen helt plötsligt kommer någon gammal träbyggnad. Någon av er som har varit där på den där, liksom, någonting jag missat eller någonting speciellt som ni tycker man ska se? Eller är det bara mygg överallt? Bara åka härifrån. Men det här var Haparanda då. Ta hand om er så hörs vi i nästa video.